Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Jag ville säga en sak till er. Jag ville att ni skulle typ hjälpa mig med en sak. Innan det vill jag bara säga att ikväll kommer AIK Djurgården-vloggen ut. Och så imorgon kommer trailern till Göteborg och AIK Örebro-vloggen ut. Men de två sakerna jag ville säga. Ett, att jag vill ha hjälp för att jag tänkte köra en karriär med AIK. Nej, vi börjar med den andra grejen. Ja, vi tänkte köra en karriär med AIK, men ska ni ska få rösta med den, så ska det vara hämta senaste trupperna. Alltså den de har nu, eller så här standard hade de ju liksom Obasi, Afane, Tern, Blomberg, Ishizaki, Mushito, Nisse. Och liksom om jag kör den här standard, då tar jag AIK själv fram till SM-guldet. Ja, så röstar mellan det. Och sen andra grejen är att jag skulle vilja ha hjälp. Alltså har ni någon bra app eller liksom någonting man redigerar videos på som man liksom filmar ifrån PSen. För att jag har liksom ett bra ställe att sätta kamerahållaren på. Varken hemma hos mamma eller pappa just nu. Så att det är de två grejerna. Ha det gött.